Hej på er, det är Roland Ackerman här. Idag är det den 3 december. Vet ni vad det betyder? Och det betyder ett nytt avsnitt av Andreas julkalender. Ni ser, jag har den här partyhatten på mig här, för jag ska på ett litet party idag. Förstår ni? Så det blir ju roligt. Men nu ska vi ta och lyssna på en låt som heter Stilla natt. Thank you.